säkert hört talas om att man för ett par veckor sedan bestämde sig för att flickor 10-12 år gamla skulle få vaccineras med ett vaccin som skyddade mot några HPV-typer, human papillomvirus. Och det är bland annat mest känt för att det förorsakar livmoderhalscancer. Jag ska gå in på det lite grann. Och sen har ni väl möjligtvis också hört att Nobelpriset i år bland annat gick till Harald Solhausen, och det var han som upptäckte sambandet. Kommer att beröra detta också. Först så kommer jag ge en liten historisk överblick. Det är väl lite skämtsamt mera. Och sen berätta lite om infektioner med humana papillomvirus och därefter beskriva en ny epidemi och lite om HPV-vaccin. Då börjar vi med det historiska. Och jag brukar säga som så, en gång i tiden var vi också unga och studenter och läste medicin. Och för min del så inföll det, jag började höstterminen 1968. Och på den tiden så var vi inte medvetna om farorna i världen. Det var en ganska optimistisk tid. Man hade antibiotika mot gonorré, mot syfilis, HIV fanns inte, trodde vi. Och vi trodde att allting kunde botas. Här är två berömda forskare, det är Georg och Eva Klein. Och det var Georg som var min handledare. Och på 70-talet då så trodde man att livmoderhalscancer, man visste att det var ovanligt hos nunnor, att det var vanligt hos prostituerade. Man trodde att det hade med tidig sexdebut och att många sexpartners. Och någonstans så började diskussioner om huruvida herpes simplex typ 2-virus var det som förorsakade livmoderhalscancer. Det var vad man kanske misstänkte. Men lite senare då, årets Nobelpristagare. På den tiden hade man HPV är inte bara ett virus, utan det är flera hundra typer. Och då hade man hittat en typ som heter HPV-6. Och han försökte leta och hitta den i livmoderhalscancer, men det kunde han inte. Utan till slut hittade han en annan typ. Och då började han förstå sambandet. Och det var Harald Solhausen som först upptäckte detta samband. Men idag då så vet vi att cellprov och regelbundna gynekologiska kontroller kan upptäcka förstadier till livmoderhalscancer, och så kan man då förhindra det, och så finns det vaccin då idag. Nu ska jag berätta lite om humana papillomvirus. Tyvärr syns de inte så bra där, men ändå. De är små, de är inte särskilt stora. De tillhör de minsta virusen som finns. Och de har totalt cirka 8 proteiner. 6 stycken, varav 2 då driver tumören. Och de här är kända så tillvida att de binder vissa proteiner som reglerar cellcykeln. Och sen har den 2 höljeproteiner, och ett av dem, L1, där är det 360 stycken, och de är på utsidan. Och L1, den kan bilda sådana här partiklar, och då kan man använda dem som vaccin, och det är det man gör idag. Man använder just den här partikeln. Och då är det liksom skalet, ingenting annat man använder som vaccin. Så det är rätt ofarligt, men väldigt effektivt. Som jag nämnde då så finns det över 100 typer, och en utav en svensk forskare, Ola Forsell, han har upptäckt 100 stycken till i huden hos människa. Så att det vimlar av dem. Det finns runt, som vi känner till idag, ett 15-20-tal stycken som kan ge upphov till tumörer, och de kallas för högrisk då. Och det som man känner till bäst, det är livmoderhalscancer, där man vet att nästan alla tumörerna beror på HPV. Inte riktigt alla. Och HPV finns även i mellan 30-60% av all vulva, vaginal, peniscancer, ändtarmscancer, cancer i munhålan då, speciellt tonsillcancer. Och sen finns det andra HPV-typer som inte är fullt så farliga, men som ger upphov till vårtliknande tumörer. Och då är det 6 och 11, de finns i vaccinet, och man vet att de ger papillom i stämbanden och kondylom i könsorganen.
Och sen finns det, som jag nämnde, jättemånga typer i huden, varav några ger tumörer. Men det gäller inte melanom då. I världen så är det cirka 500 000 nya livmoderhalscancerfall per år. Och runt 100 utav annan anogenital cancer. Och runt 100 000 huvudhalscancerfall per år. Så det är nästan 1 miljon tumörer. I Sverige då så har vi 450 nya livmoderhalscancerfall per år. Det verkar inte så mycket, och man kan säga att 55% beror på HPV-16 och 15% på HPV-18. Så 70% kanske man skulle kunna undvika. Men man tar cirka 1 miljon prov, såna här cellprov per år. Och det finns ett par procent som har cellförändringar, och de kvinnorna är man tvungen att följa. Och sen så går man in och kanske koniserar eller tar bort en bit eller fryser eller laserbehandlar. Så att det är ändå ganska många åtgärder och väldigt mycket oro som man skulle kunna slippa med ett vaccin som förhindrar kanske 70% av allt som finns. Hur ser naturliga historiken ut då? Ofta så kommer, och nu tar jag bara de här elakartade HPV:erna, inte alla andra. Man får infektionen här i samband med sexuella debuten. Och sen så kommer då efter ett antal år så börjar då förstadiet till cancer dyka upp. Och sen utvecklas cancer. Och det är därför när man tar prover så här så kan man upptäcka saker och ting innan de blir riktigt elakartade. Förhoppningsvis så kommer man att, som ni vet, vaccinerar de unga flickorna. Och det här får man väl fortsätta med ett tag så att, tills man har greppat hur det ska bli. Och sen så kanske man lägger till det här i samband med att man ser cellförändringar för att förstå, är det farliga cellförändringar eller är det inte det? Jag ska komma vidare och diskutera om livmoderhalscancer igen. Men först så vill jag berätta någonting om en ny epidemi. Och det började på 70-talet att man publicerade att tonsillcancer hade ökat i USA. Och vi såg någonting liknande i Sverige och även i Finland. Det är möjligt att det finns även i andra länder. Och här är då min kollega Eva Munk-Wikland och jag. Och då på den tiden Hanna Dahlstrand som var doktorand. Nu är hon på väg att bli specialist i onkologi och gynonkolog. På den tiden, i början på vår bana, så hade Eva opererat runt en patient med tonsillcancer i veckan. Idag så är det över en patient, en patient i månaden, men nu är det över en patient i veckan. Så det har hänt någonting, och hon observerade tidigt då att patienterna var yngre, och det som normalt ger huvudhalscancer, det är rökning och alkohol. Men de rökte inte och drack inte särskilt mycket heller. Så vi tittade lite granna hur har det utvecklat sig från 1970 till 2002. Och så upptäckte vi att det hade ökat 3 gånger. Så att här är hos kvinnor och här är hos män. Och totalt runt 2,8 gånger under den här perioden. Och då tog vi och tittade hur många patienter i Stockholmsområdet. Jo, det var 477 stycken. Och vi fick tag på 237 prover. Och så jämförde vi på 70-talet, 80-talet, 90-talet och 2000-talet. Mellan 2000 och 2002. Och det visade sig att 23% var HPV-positiva på 70-talet. Och 68% mellan 2000 och 2002. Så det var också 3 gångers ökning. Och majoriteten av HPV-typerna var typ 16. Och 70% av patienterna var män. Och vi tittade på tumörerna för att se om de hade de här proteinerna som driver tumören. Och 94% var positiva. Så att vår slutsats var följande. Eftersom vi hade en parallell
ökning avseende incidensen och HPV-positiv cancer. Och att tumörerna uttryckte virusets onkgener. Så var vår slutsats att det var en HPV-infektion som förorsakade den här ökningen. Jag ska komma vidare på den, men lite innan dess så vill jag berätta att det finns några bra saker ändå i den här tråkiga historien. Och det är att patienter med HPV-positiv cancer har en bättre överlevnad än de med negativ cancer. Och idag så behandlas patienterna först med strålning och sen kirurgi, och ibland lägger man till cellgifter. Och anledningen till att man använder så mycket, det är för att man hade förut en ganska dålig överlevnad och man ville förbättra detta. Men samtidigt så är det viktigt att behandla lagom, precis som Dan sa före mig, att man vill ge precis lagom. Man vill ju inte överbehandla, för det är ändå en jobbig behandling att få strålning i ansiktet. Det påverkar salivutflödet, det påverkar utseendet, det påverkar möjligheten att äta och svälja och andas. Sen tittar vi lite grann mera då. Hur kan man finjustera det här bättre? Och det visar sig att 100% av patienterna som inte var rökare, och det här får ni ta med en nypa salt i den här studien, de överlevde. Men om man rökte och hade HPV-positiva tumörer, då var överlevnaden något lägre. Och sen värst av allt gick det för de patienterna som hade HPV-negativa tumörer och rökte väldigt mycket. Så att slutsats. Det är viktigt att förstå varför vissa tumörer har bättre prognos än andra. Och vilka markörer som kan hjälpa oss att bestämma detta. Så att jag är tillbaka där Dan var. Man vill kunna se vad är det som gör, hur mycket eller lite behöver man behandla. Så att varje patient får en individuell behandling för att slippa onödiga biverkningar. Ja, vad har hänt sedan dess då? Hur är det nu? 2008? Ja, det vet vi inte. Men mellan 2003 och 2007 har vi hunnit titta efter. Och här var siffrorna från 2002, 68%. Och nu mellan 2006 och 2007 så är 93% av tumörerna positiva. Som ni, vi börjar då närma oss de siffror man ser för livmoderhalscancer. Och hur ser det ut om man tittar på de olika tumörerna separat? Ja, då ser man att här är då de HPV-negativa tumörerna. Tyvärr så är det här från MAC till PC, så man ser inte årtalen. Men det här är 80-talet och det var då lungcancer också nådde sin höjdpunkt hos män. Men den har ju börjat gå ner därför att männen har börjat sluta röka. Så att här är de HPV-negativa tumörerna som gick upp på 80-talet och som har gått ner nu. Och här är de HPV-positiva tumörerna som går upp och de fördubblas varje decennium. Alltså var tionde år så fördubblas de. Så att det kommer att se ut så här om det här fortsätter utan att någonting händer. Så vår slutsats här är att vi har en ökning som fortsätter och att snart är alla tonsillcancerfall HPV-positiva. Idag har vi runt 200 fall per år i Sverige och det sker ingen screening. Men det finns lite positivt och det är väl det jag vill avsluta med, och det är HPV-vaccin. Som ni känner till då så är det två stycken på marknaden och båda har vaccinerar mot HPV typ 16 och 18. Och Gardasil vaccinerar även mot 6 och 11. Det är de här som ger papillom och kondylom. Och Cervarix skyddar även lite mot HPV 45 och 31. Och det här är två elakartade livmoderhalscancerfall. Och man känner till under en 6-7 års period att det där ger ett fullgott skydd mot HPV-infektion i livmoderhalstappen. Och i minst 6 år, och titrarna är höga, så det kommer säkert att hålla i sig lite till. Man har bestämt att man ska vaccinera flickor i 10-12 års åldern,
man diskuterar att det kanske kan vara nyttigt att fortsätta att vaccinera tonåringar, därför att man vet att 65% av de här ungdomarna har inte sett en HPV-16-infektion. Så det kan ju vara bra att göra det. Man diskuterar om man ska vaccinera äldre kvinnor. Hur ska man göra med pojkarna då? En av deltagarna här på förra, han sa att Harald Solhausen tycker att man ska vaccinera pojkar. Och det tycker jag också. Men låt oss införa det här för flickor först och sen se vad som händer. Hur ser framtiden ut? Jag tror att många av de livmoderhalscancerfall vi ser idag kommer att kunna undvikas. Ungefär 70%. Och förhoppningsvis får vi nya HPV-vaccin som är mot flera typer och billigare. Men vi måste följa då vilka HPV-typer som finns i befolkningen. Precis som man idag gör med influensa. Att man tittar på hur är det med influensa. Kan man använda det här vaccinet som vi hade förra året, eller måste vi ta och göra ett nytt vaccin? Så jag tror att så kommer det att vara även för HPV. Att man måste hela tiden följa vad är det som finns i samhället för att ge rätt vaccin. Och sen vet vi då, man har gjort studier som visar att man kan skydda mot livmoderhalscancer. Men kan man skydda även mot andra HPV-tumörer? Kan man skydda mot tonsillcancer? Det är sånt som man bör titta efter. För att i så fall har vi ju faktiskt ett bra vaccin även mot tonsillcancer. Det här var ju också nästan 90% utav alla HPV-16. Och sen vill jag avsluta med att visa några av medarbetarna. Här är Lalle Hammarstedt och han disputerar den 25 april. Och David Lindqvist disputerade i slutet på mars. Och de har ju varit väldigt aktiva i det arbetet som jag presenterade om tonsillcancer. Han har varit med tidigare, med oss fortfarande, Eva och jag. Och här är namnen på andra medarbetare och våra anslagsgivare. Och då bland annat Kung Gustav den V jubileumsfond som då jubilerar 80 år i år. Och det var allt. Tack så mycket.